Jag ska bestämma ekvationen för linje som går inom Rigo och punkten 2,10. Jag kan börja med att sätta ut punkten Origo. Den befinner sig där de båda koordinataxlarna skär varandra. Sedan har jag 2,10. Den punkten befinner sig där, så där. Och så kan jag skissa upp min räta linje. Och nu ritar jag inte hela linjen utan bara en liten del av linjen. Sådär. För jag kan även ta och diskutera lite grann hur man kan lösa det här utan att rita upp den. Den här räta linjen går att skriva på formen y är lika med kx plus m. M-värdet talar ju om var linjen skär y-axeln. Och skärningen med y-axeln sker ju här, där y-värdet är 0. Och det betyder att m-värdet är lika med 0. Sedan så vill jag titta och bestämma k-värdet. Och k-värdet bestämmer jag ju då genom att om jag förflyttar mig ett steg i x-led, hur ska jag förflytta mig i y-led för att komma tillbaks till min linje? Jo, förflyttar mig ett steg så måste jag öka 5. Flyttar mig ett steg till så måste jag öka 5. Alltså k-värdet är lika med 5. Så svar. Min räta linje blir då y är lika med 5 stycken x. Sådär. Och m-värdet 0, det brukar man aldrig sätta ut. Hur kan jag då lösa det här utan att rita upp det här? Jo, då kan jag tänka så här att origo, det är ju koordinaten 0, 0. Och så sen så tittar jag då, origo, det ger ju mitt m-värde, alltså m lika med 0. Så det har jag här eftersom origo är bestämt på det sätt som det är. Sedan då så tittar jag på, om jag går då från x-värdet 0 till x-värdet 2 så förflyttar jag mig 2 steg. Vad händer då med y-värdet? Jo, y-värdet ökar med 10. Så om jag bara skulle ha förflyttat mig ett steg så måste ökningen vara hälften så stor eftersom vi har en rät linje. Alltså måste ökningen vara 5. Mitt k-värde är 5. Och så sen har jag min linje utan att teckna upp och rita upp den här grafen.